Krig är fred, okunnighet är styrka, sanning är lögn. Så löd budskapet till medborgarna i George Orwells framtidsroman 1984. Sanning är lögn och lögn är sanning. Blir det en överdrift om jag här påstår att det är ett budskap som trumpetas ut till medborgarna i Sverige år 2008? Döm själv. Så här bekände det före detta språkröret för Miljöpartiet Birger Schlaug 1997 sin bok Svarta oliver och gröna drömmar. En uppseendeväckande bekännelse. Lögnen kan få dystra politiska konsekvenser. Under många år fanns en outtalad överenskommelse mellan journalister, politiker och tyckare att inte säga sanningen om det framväxande mångkulturella samhället. Vi, jo då, jag, tillhörde lögnarna, förnekade problemen fast vi alla såg dem. Vi satte tv och förnekade att det fanns svårigheter och problem. Människor utanför den lilla svenska tyckareliten kände naturligtvis inte igen sig. Politiker ansågs leva långt borta från verkligheten. 11 år senare, sommaren 2008, återfinner vi Birger Schlaug i morgonsoffan i SVTs nyhetspanelen. Vad har han och övriga debattörer då att säga kring fenomenet lögn och ljugandet i Sverige? Förutom Schlaug satt där Amerika Vera Zavala, yrkesdebattör, och Peter Wolodarski, ledarskribent på Dagens Nyheter. Programledare var Elisef Elvinsdotter. Programmet handlade om Sverigedemokraterna, men ingen företrädare för partiet fick närvara och ge sin syn. Sverigedemokraterna är nu över 4% spärren enligt de senaste mätningarna. De skulle ju komma in i riksdagen då om det var val idag. Varför växer det här partiet? Hur ska vi hantera dem? Ja. Utgångspunkten är alltså att det finns ett självklart vi i sammanhanget. Till detta vi hör alla journalisterna och de debattörer som släpps fram i massmedia. Dit hör också företrädarna för samtliga 7 riksdagspartier. En förväntan finns även att tv-tittarna ska räkna sig själva dit. Men vad händer om allt fler medborgare drar slutsatser av det elände som detta vi har skapat för Sverige? Och lägger sin röst på dem, det vill säga Sverigedemokraterna, eller rent av på Nationaldemokraterna. Då kan vi få ett verkligt problem med hanteringen. På vilket sätt har man skött debatten dåligt, tycker du? Jag tycker man har fallit in i att debattera bara det som är som Sverigedemokraterna anser sig kunna och ha en ganska hygglig retorik i som går hem tydligen. Man har inte breddat debatten. Jag menar, Sverigedemokraterna ska ju uppfattas som vilket annat parti som helst. De ska stå till svars för bostadspolitik, för skattepolitik och alltihopa. De är på väg att komma in i riksdagen och då ska de stå till svars. Det tycker jag är viktigt. Och jag tycker att man har varit dålig på retoriken mot Sverigedemokraterna. Och från början så tog man inte debatten alls. Jag var en av de få som gjorde det och fick jättemycket kritik för det. Men jag tycker det var viktigt att ta debatten mycket tidigt för att avslöja dem. Vad är det som ska kunna avslöjas? Underförstått ligger här ett påstående. Ja. Alltså, de älskar ju den här underdog. Ja. Stämpeln på sig själva, att de alla motarbetar, de alla journalister är emot dem. Vad är det som Peter Wolodarski här säger? Menar han att Sverigedemokraterna själva önskar att bli föremål för hot och våld? Menar han att Sverigedemokraterna välkomnar en situation där det inte släpps fram i media, en situation där man talar om dem men inte med dem? Vad företrädare för SD skulle ha haft att säga om denna insinuation fick tv-tittarna inte veta. Ingen från Sverigedemokraterna fanns ju med i studion och kunde kommentera DN-skribentens uttalande. Alla journalister är emot dem, vilket i och för sig stämmer ganska ofta. Och att de arbetar i någon slags motvind. Alltså alla journalister är emot dem, vilket i och för sig stämmer. Jag tillhör de som tycker att man inte ska prata speciellt mycket, varken om dem eller med dem. Varför det? Och sen utöver det, om jag får gå vidare, så tror jag att alltså, jag tycker att den här frågeställningen om så här, nu ser vi opinionsmätningar, jag tycker den är tjatig och jag tycker också att den är liksom brister i sin analys. För ska man inte ta debatten med dem? Vad ska man debattera om? Ja, varför inte prata om invandringspolitiken och det mångkulturella projekt som så genomgripande omvandlat vårt samhälle? Eller varför inte debattera kriminalpolitiken, skolan, arbetsmarknadspolitiken, äldreomsorgen? Det som extremhögern alltid gör, det är ju att ljuga.
ljuga. Och det är väldigt, väldigt svårt att gå in i en debatt mot liksom totala lögner. Alltså för då hamnar du redan där. Alltså, men om man de ljuger lögnerna... måste ju finnas siffror som man, alltså, det måste ju finnas sätt att avslöja de här lögnerna. Den självklara frågan från programledaren borde väl i denna situation vara om Zavala kan ge ett enda konkret exempel på lögn från Sverigedemokraternas sida. Någon sån fråga ställdes inte, och hade den ställts så skulle programledaren förmodligen inte haft sitt jobb kvar särskilt länge. Varför fick hon inte ställa en sån fråga? Jo, av det enkla skälet att Zavala då skulle ha blivit svarslös. Det finns nämligen inget exempel på att ledande SD-företrädare har ljugit. Det talar istället sanning. Det är där problemet ligger för det politiskt korrekta. När de står och säger rena, rena lögner till folk som vill höra de lögnerna, så är det väldigt svårt när man går in, alltså som Schlingmann, som totalt misslyckas med den här av liksom så här värderingsgrund. Liksom så här, ja, vi måste värna vissa värderingar. Nej, men de tycker inte det. Vem var det nu som ljög? Vilka värderingar är det som Sverigedemokraterna inte delar? Det behöver Zavala inte ens precisera. Nej, men det är ju lättare att stå och ljuga på ett torg i Eslöv eller någonstans, eller Vingåker, än att stå och ljuga i TV där det finns motdebattörer som faktiskt är ganska pålästa, eller bör vara pålästa. Tillbaka till Orwell. I hans roman 1984 hade ett nyspråk införts där orden givits nya betydelser. Är inte detta just vad vi nu ser exempel på i Sverige år 2008? Ordet demokrati betydde tidigare folkstyre, och tillämpandet av vissa principer om yttrandefrihet även för meningsmotståndare. Nu låter man detta betyda att man ansluter sig till vissa bestämda åsikter och uppfattningar om verkligheten, nämligen vad det politiskt korrekta, vad makthavarna anbefaller. Ordet lögn ges på motsvarande sätt också en ny innebörd. Tidigare betydde det en utsaga om verkligheten som inte stämde. Man talade osanning. Nu vänds det helt enkelt på steken. Det blir lögn att tala sanning. Och det blir att tala sanning när man ljuger. Verkligheten i sig blir sekundär. Primärt är den ovanifrån anbefallda bilden av verkligheten. Några andra exempel på nyspråk och ett sjukt förhållningssätt till sanningen. Först Tyresö kommun. Där har man givit ut materialet Gå inte i fällan. Ett samarbete mellan partierna i Tyresö mot rasism och intolerans, som det heter. Man talar om flygblad med rasistisk propaganda som sprider myter. Den första myt som Tyresö materialet således tar tur med lyder: de flesta invandrare begår brott. Men vilket parti eller vilken grupp har påstått något sånt? Inte Sverigedemokraterna i alla fall. SD har inte ens påstått att de flesta brott begås av invandrare. Däremot påstår SD att det finns en överrepresentation i brottslighet bland invandrare. Särskilt beträffande våldsbrott, särskilt för vissa invandrargrupper. I Sverige mörkas det kring detta. Det går till exempel inte att få veta hur stor andel av de intagna på svenska fängelser som är utrikesfödda. Här agerar således det politiskt korrekta efter två linjer parallellt. 1. Göra fakta otillgängliga för allmänheten. 2. Beskylla meningsmotståndare för att sprida falska uppgifter. Sedan har vi tidningen Metro som apropå det ökande antalet våldsbrott i Stockholm förklarar att det beror på det varma vädret. Och samtliga stora dagstidningar är överens om att pixla bilder på brottslingar för att de inte ska kunna identifieras. Det kan gå så långt att man pixlar även armarna när det är fråga om mörkhyade personer. Ett sista exempel på nyspråk är begreppet nya svenskar. Det används för att beteckna utlänningar som varken är svenska medborgare, fått putt i Sverige eller kan tala svenska. De har bara fattat sitt beslut att resa till Sverige.